Och vi vill höra alla er som är framtiden. Här har vi honom! Wow, fantastiskt trevligt att ha dig här. Har du sett så många som har kommit? Hear Claude screaming there now. Visst känns det väl nästan lika bra som att stå i Melodifestivalen nu när du är så här nära dina fans också? Det känns ju bättre. Det gör det. Och det är många som har väntat så länge. Vi vill förstås bara säga stort lycka till i Melodifestivalen ikväll. Vi förstår att det är lite tidspressat och vi är otroligt glada att du tar dig tid att komma hit och träffa dina fans. Så! Det är faktiskt så här att Ulrik Montt har lovat att sjunga lite också. Vad säger ni om det? Det är inte alla artister som gör så här nära in på livesändningen, men Ulrik Montt gör det! Men då vill han ha ännu mer jubel, tror jag. Här har ni honom. Ulrik Montt! Hallå, hallå. Hej! Jag är faktiskt lite förkyld idag också, men jag tror att jag klarar att sjunga lite grann. Charles, the American who I used to be with.